En av Skandinaviens rikaste män är svensk indien, Baron Bikki Chakraborty. Varför är han så rik? För han becknar sin booty. Vad gjorde han för något? He was selling ass to booty. God damn. Nej, han flyttade till Sverige och började plugga på Stockholm universitet och extra knäckte på en budfirma. Och sen träffade han en svensk vit fru som sponsrade Fedora. Så han startade Fedora. Oh. Vänta, förlåt. Är det en indier som startar Fedora eller är det indier som kör ut maten? Nej, han... Hildur, vad säger du? En av Sveriges rikaste. Ja. Eller hur? Ja, det är det vi. Sant. Tunger du, Hildur? Kenzo, tack så mycket för ditt svar. Det var falskt och du får inte en poäng. Det rätta svaret är han kom till Sverige från Indien som student 1966 och började sedan hyra ut studentlägenheter till turister på sommaren. Och den kedjan blev idag Elite Hotel. Oh. Oj! Okay. Kolla på en racist ass. Ni bara, Fedora! Men det är sjukt, ingen vet vem man är för han har väl en bild på sig själv på alla hotell. Ändå är alla så, vem är det här? De tror att det är månadens anställd. Ja. Fuck.